Är det bara jag som är längtar till Christmas? Gör ni också det? Hej allesammans! Hoppas ni mår jättebra. Det är jag. Jag är frisk nu. Det var jag inte sist jag filmade. Eller vad säger jag? Ja, när jag la upp den filmen eller videon i fredags så sa jag att jag ja, jag mådde inte bra helt enkelt. Jag mår bättre nu, eller jag är frisk nu. Woop woop. Innan vi kör igång så måste jag berätta en sak. På Instagram har jag fått min första fanpage. Min första fanpage, alltså fanpage. Jag trodde det var det sista jag trodde jag någonsin, va? Någonsin skulle få. Nej, men jag tycker att alla ni, okej? Jag menar var och en av er, okej? Ni ska gå in på den här fanpagen och följa henne. Sidan heter Jennifer Claesson_fanpage. Skriver det här och länkar det i beskrivningen så ni kan gå in och följa henne. Bara för att hon skrev så gulligt om mig så förtjänar hon en liten shout out. Alltså jag blir så lycklig. Och alltså sådana som du gör att jag vill fortsätta med YouTube. Och alltså ni som kommenterar så här jättegulliga saker som jag, ni gör så att jag vill fortsätta. Åh, mamma, yes. Nu kör vi! Idag tänkte jag göra som i titeln. Jag tänker göra 5 irriterande saker killar ibland gör. Jag vet att ni gillade den. Min senaste video på den. Så jag tänker att jag gör en till. Varför inte liksom? Så ja, vi kör! Första irriterande saken är när de står bakom en och suckar när man shoppar. Man tänker, ja, nu ska min kille ha en trevlig och romantisk dag och rolig och åh, vi ska gå och shoppa och jag kommer ha så kul tillsammans. Och så står de där och bara typ, kan vi gå hem nu? Jag vill inte detta mer. Man bara åh, vad fin den var. Visst var den? Vad suckar du för? Andra saker är när de stökar ner runt sig. Åh, vad skönt att komma hem. Men, vad gör du? Plocka upp efter dig. Jag orkar inte. Tredje saken är när man typ ska ta en liten outfitbild på sin pojkvän eller killkompis eller ja. You know what I mean. Ja, lite så här cool outfitbild. Lägger upp på Instagram, jättekult. Och så står de där. Och så bara, ja, nu tar jag kort. Och så står de där posar som en fjortis. I alla fall min kille gör det. Alla kanske inte gör det, men min kille gör det. Alltså, hur posar du egentligen? Vad? Fjärde saken är för mycket kärleksord. Och då tänker ni, hur kan man få mycket kärleksord? Ja du, jag vet inte. Jag är bara sån person som inte vill ha så mycket kärlek. Men jag förklarar det snart. Alltså, i början av mitt förhållande, vårt förhållande, så var jag liksom inte beredd på att få så mycket kärlek. För jag har aldrig fått så mycket kärlek som Jens gjorde, visade mig då. Och jag älskar när folk visar mig kärlek. Det är så viktigt i ett förhållande. Kom ihåg det. Så det var en kväll, så berättade han liksom jättefina ord till mig, typ åh, du strålar som en stjärna på himlen. Du lyser som en diamant. Du är min underbaraste ängel. Du tog mig som en stormvind när du såg på mig. Nu kanske inte han sa exakt så, men ni förstår vad jag menar. Jag höll faktiskt på att somna. Det är inte bra. Han ville visa hur mycket han älskade mig. Och det är jättebra. Men jag var inte beredd på det. Och jag tyckte det bara var tråkigt, tyvärr. Och fortfarande så tycker jag inte om att folk bara kärlek. Eller alltså, folk. Jag tycker om killar som ger kärlek. För det tycker jag är jätteviktigt. Jag tycker om när folk ger mig kärlek. Men jag vill också att de ska vara lite bad boy. Bara, nah. Det är jättesvårt att förklara, men jag hoppas ni förstår vad jag menar. Femte och sista saken är när de inte håller koll på tider.
Hallå, Jens, när var det du skulle till läkaren? 18.30. 18.30? Ja. Nu. Oj! Hallå! Skriva mig! Hejdå! Hörrni, det var allt. Tack för att ni tittade. Om ni gillar videon, tryck tummen upp. Så ha det bäst. Så syns vi i nästa video. Tralalala. Hejdå. Vi kör igång nu då. Ja.